recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Nu är vi äntligen framme vid den sjätte och sista filmen i vårt Dingo Pictures maraton. Så nu har de väl antagligen sparat det värsta till sist. Så vad kan det vara? Wabu 2, Pjuskes hämnd eller Djurens Battle Royale där alla karaktärerna från Dingo Pictures får varsitt vapen och bara köttar varandra tills det bara finns blodstänk kvar. Jag är redo, så kasta hit skiten. Grisungen. Han ser inte så illa ut. Detta är ju deras rip-off av Babe. En berättelse om en gris som lär sig valla får med lite talande djur i sig. En av få talande djurfilmer som inte är usel. Men hur kan de fucka upp det? Dum grej att säga kanske. Omslaget är ju dock en jävla mardröm. Grisarnas ögon stirrar rakt in igen och äter upp ens själ. Det här trädet ser ut som att någon snutit sig på omslaget. Titeln är fucking Comic Sans och den här grisens fot ser ut som Pac-Man. På baksidan skriver de att gårdshunden var förtvivlad för att grisungen levde ett så syndigt liv. Kommer vi få se grisungen köpa horor och snorta kokain eller vad fan är grejen? Låt oss köra igång möget och se efter. Det visar sig direkt att filmen har tre olika titlar. Grisungen, Grisungen Janis, som är den tyska titeln, och... Griskultingen Hoppsan. Hoppsan är ju det minsta man önskar att de sa när de såg vad de ställt till med. Allt börjar på samma bondgård som vi sett i typ fyra andra filmer och en bild på en hund som snarkar. Kukariko! Kukariko! Det där franska galandet driver mig till vansinnigt. Och den här översättningen driver mig till vansinnigt. På ingen tid alls övergår det här i en jävla shitshow. Det heter kukariko! Försök fatta det någon gång. Du förödmjukar kungen. Vilket jävla mög, man vill ju bara släppa en atombomb på den här bondgården. Hunden stoppar dock dem innan de mördar varandra, vilket gör doktorankan från djurens fotbollskamp mycket besviken. Alex, ska du alltid förstöra allt? Jag ville så gärna leka sjukhus, men nu blir det ju inget. Leka sjukhus? Så hon är inte sjuksköterska egentligen då? Hon vill bara att de ska slå varandra blodiga så hon kan leka läkare. Åh, vad gal är det nu för? Det är ju middag. Jag måste ju se till att alla är vakna nu när grismamman ska få ungar. Visst ja, det var ju det filmen skulle handla om. Jag glömde ju nästan det när de började med 3 minuter filler. Eller menar worldbuilding. Det är dock redan för sent. Medan de har skrikit på varandra har kultingarna hunnit födas och de är redan uppe och springer. Jag är den första. Hur många kommer efter dig? Det vet jag inte. Få se. 1, 2, 9, 13, 27. Ja, men så begåvad var hon nog ändå inte. Jo, för man är ju en jävla idiot om man inte kan räkna när man är fucking nyfödd. Ja, men vad fan, den nyfödda grisen kan bara prata flytande svenska och inte räkna. Ja, det är bäst vi avlivar den. Som gris är din uppgift att äta allt avfall och bli fet. Det gör du huvudsakligen i stallet. Så, iväg med dig! Alltså, varför är han så jävla aggressiv? Ja, nu går du och äter griseknoajävel. Och du slutar inte äta förrän du spyr. Din BMI ska över 300 innan kvällen är över, fattar du? Reglerna är dumma. Jag gör som jag vill. Sicken rebell. Men när hunden börjar skälla 2 skall samtidigt, ja då ändrar hon sig. Jag hade nog med gått och gömt mig ifall jag mötte en sån där jävla demonhund. Hej, vad heter du egentligen? Hoppsan. Så grisen heter på riktigt Hoppsan? Vem fan döper sin unge till det? Det var ett stort misstag att du föddes. Glöm aldrig det. Hon går och käkar i alla fall och sen tycker mamman att hon ska sova. Drick nu riktigt mycket och lägg dig och få en tupplur hos dina syskon. Ja, vi har snart kommit igenom en tredjedel av filmen och jag måste säga att storyn varit grym hittills. Först har några djur skrikit på varandra, sen skulle grisungen äta och nu ska hon sova. Ja, man sitter ju som på nålar. Vad ska hända härnäst? Lägg dig nu hos Drillo, Drulle, Bulle, Mulle, Svulle och Bengt. Och Bengt, alltså vilken jävla combo breaker. Bengt! Bengt! Låt henne vara, Margot. När jag var en liten kalv ville jag heller inte sova. Vilket röstskådespel. Man hörde ju verkligen hur det där kom rakt ifrån pappret. Så mamman låter henne gå och hoppsan kutar ut i skogen. Är det sådär ni tror att en uggla låter? Det låter ju som en jävla båttuta. Sen händer det här.
Ja, för det var ju så jävla roligt första gången. Aj! Babu, babu! Ljudeffekten måste ju också hörts hela vägen till gården. För direkt kommer ankan och bara babu, babu! Alltså, det här är ju för fan värre än i djurens fotbollskamp. Da du da da, da du da da. Jag kommer nu, bara lugn hoppsan. Va? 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 Ankan ger henne ett plåster som i nästa bild är putsväck. Sen använder grisen klövarna som fucking händer och lossar djävulsgetens klocka. Om du kommer bort så hämtar jag den åt dig. Så kan du ringa och så hittar husbonden dig. Mm, inte dumt. Det låter nästan som om det var jag som kom på den idén. Det var inte din idé. Det kunde ha varit det. Men det var det inte. Det kunde varit. Nej. Jo. Nej. Jo. Vilken jävla hög nivå det är på konflikterna. Så här skulle jag ju också säga ifall jag blir inbjuden till Nobelmiddagen. Och när någon av pristagarna håller tal, går jag upp och gör en Kanye och bara: tja, den här snubbens uppfinning är rätt smart och så, men jag skulle också kunnat komma på den, så jag vill ha en del av prispengarna. Nu, efter 10 minuter där fucking noll har hänt, börjar de första hintarna av en röd tråd dyka upp. Du ska bara bli stor och tjock och sen ska du säljas. Varför ska jag säljas? Jag vill inte säljas. Jo. Jo, det vill du. Då hamnar du på en annan bondgård. Och där ska du själv få kultingar. Och direkt efter detta släpper de den tråden och går tillbaka till att Hoppsan går runt på gården. Spännande skit här. Hoppsan får sen dricka komjölk. Grejer som jag aldrig trodde att jag skulle få se. Och grismamman skäller ut sina andra ungar. Ni är ju inte alls så speciella som er syster. Ni är ordentliga små grisar. Kom ihåg vilka jävla medelmåttor ni är. Särskilt du, Bengt. Därefter ska hon lära sig franska av den franska tuppen. Men om Matilda vore fransk, hur skulle hon då låta? Och hur skulle Gertrud låta? Alltså, vad är det ens vi tittar på vid det här laget? De bara går runt på en bondgård och knasar. Kan någonting fucking hända snart? Det låter quack, quack, inte coin, coin. What the fuck is going on, dude? Men nu händer det faktiskt något. Hoppsan börjar käka av hundmaten. Jag ville bara smaka lite, men du får gärna behålla det för dig själv. Det smakar hemskt. Det är griskött. Vad i helvete? Det är griskött. Hoppsan blev precis en kannibal. Det här är alltså en Dingo Pictures-film för barn med kannibalism. Alltså, vad fan är det för fel på dem? Och nu passar verkligen namnet Hoppsan. Va? Hoppsan, nu käkar jag upp mina syskon. Vad knasigt. Vad är det nu då? Alex sa att det är griskött i skålen. Struntpatt, det är bara vanlig hundmat från en burk. Det är inte griskött. Men det står på burken. Det innehåller 40% griskött. Du ska inte tro på allt som du läser. Var tyst nu. Ja, det är fan för mycket fake news i alla innehållsförteckningar nu för tiden. Man går till affären, köper en klase bananer och så står det 40% griskött. Det går ju för fan inte att lita på någon mer. Och direkt efter detta så har hon bara kommit över det. Jag vet inte hur det är för er, men om jag hade råkat käka människokött hade jag inte bara ryckt på axlarna och kommit över det. Man hade ju för fan fått men för livet. Jaja, sen ska hon hoppa runt med geten. The fuck, det bara kommer in en gigantisk golemnäv och rycker bort henne. Det var ett jättemonster, ett odjur. Det var inget monster, det var bara husbonden. Med såna jättehänder kan den ju fan vara både och. Nästa dag har de fått besök av en tvåbent gris i läderhosen. Alltså, va? Och det första han gör är att krossa alla Hoppsans illusioner. Jag heter Möller, jag är på genomresa. Och vart är du på väg? Till en bondgård? Min stackars lilla dumma gris. Vet du inte vad som händer med oss när man blir så stor som jag? Vi får åka till en annan bondgård och där får vi själva små ungar. Nej, Hoppsan, det är rappakalja. Vi får visserligen åka iväg, men bara till slakteriet och där blir vi till korv och kotletter och bacon och schnitzlar och allt annat. Nej då! De flesta blir slaktade. Så jävla brutalt! Nu när du fyllt 2 dagar ska jag berätta om den hemska verkligheten så du kan oroa dig över det tills du dör. Sen bara dra Möller och man får se en näsa med tillhörande huvud komma körandes. Han har nog bara valt ut dig idag. Husbonden måste ju vara satan själv. Han skrattar ju som en jävla psykopat. Det här är verkligen ingen bra bild av lantbrukarna alltså.
Så hoppsarna några andra grisar körs iväg till slakteriet. Åh nej, det var ett kort liv. Det här har fan tagit en riktigt jävla mörk vändning. Och en minut fyller senare så är de fram. The fuck, alltså vad? Alltså vad är detta? En jävla sönderhuggen gris? Alltså holy fucking shit! Det här existerar på riktigt. I en film för femåringar. Dingo Pictures måste ju verkligen hata barn. Seriöst, hur kan man rita en sån här bild och tänka att det blir kul för ungarna? Det här känns som att det vore en mörk parodi på deras filmer. Men nej, det är på riktigt. Alltså, jag kommer inte över det. Och hur reagerar Hoppsan på att hon precis kommit till sin avrättningsplats? Åh, så typiskt! De kommer slakta mig, stycka upp min kropp och äta upp mig. Ja, så typiskt. Och egentligen på det här slakteriet har de med både levande och döda grisar på samma ställe. Är inte det lite ohygieniskt? Tänk dig själv när du har köpt lite julskinka. Öppna den och bara, vad fan, det är fullt med lort här på. Ja, jag får väl käka den då. Nej, helt okej ändå. Jaja, vi slipper faktiskt se Hoppsan få sina lemmar avhuggna. För hon flyr direkt och lämnar de andra grisarna till sitt öde. Lyssna på dem som skriker i bakgrunden här. Det låter ju som att de tagit ljudet direkt från Pingu. Hon kutar hela vägen hem och stöter på Möller igen. Du ser ut som ett riktigt svin. Hon bestämmer sig för att hänga med honom och bli ett vildsvin. För det är ju så det funkar. Om en gris rymmer blir den direkt ett vildsvin. Samtidigt på gården. Tror ni Hoppsan är död nu? Du kan inte äta burkmat längre. Varför inte det? Det är 40% griskött i den, säger du ju. Det kan vara 40% av Hoppsan. Alltså, herregud, kan det bli mörkare? Hoppsan och Möller kommer tillbaka och alla blir överlyckliga. Särskilt hunden. Ja, men det var väl bra. Nu kan jag ju fortsätta äta burkmat. Du blir inte slaktad. Fan vad nice. Fram med grisköttet. Nu ska vi festa. Hoppsan kommer med mig och blir ett vildsvin. Ja, det är nog det bästa för lilla Hoppsan. Mamma, jag följer med den här gamla gubben som bara kom förbi och startar ett nytt liv. Okej, min dotter. Lycka till. Och ni, Drillo, Drulle, Bulle, Mulle, Svulle och Bengt, när ni hör en lastbil komma så skyndar du rymma. Ja, eller så kan de fly nu istället för att gå och vänta på faran. Jaja, sen bara drar hon och lämnar dem till sitt öde. Vilken hjälte. Så det där var grisungen. Vilken jävla smörja det här var. Det finns på riktigt bara två scener som sticker ut. Men de är också några av de mest spektakulära Dingo Pictures någonsin har skapat. Under 2 minuter sitter man i total chock. Och resten av tiden är man totalt uttråkad. Men Möllers mustasch är ju riktigt jävla grym, så filmen får 10 av 10. Och det var fucking det. Det där var 6 jävla Dingo Pictures-filmer. 6 filmer fyllda med smärta. Nu får det räcka. Nu ska jag ut härifrån. Nu ska du fan få din jävla tvättbjörne jävel. Vänta! Ja, men fuck off, Mervin. Du är framme vid helvetets djup. Vaste cirkel. Här vilar en ond själv. Bara genom att besegra honom kan du bli fri. Men för att göra det måste du bli ett med ondskan. Vadå, ska du förvandla mig till Wabo eller? Om du bara håller käften kanske jag kan förklara det. Okej, okay, fine. Du måste bli en del av vår värld. Först då kan du på riktigt förgöra Wabu och ta dig härifrån. Jag är redo. Wabu. Tja,
Du hittade mig till slut. Du sa att du skulle bli fri om jag glodde på alla de här filmerna. Trodde du att du skulle komma undan så lätt? Jag borde veta bättre. Man kan ju fan inte lita på en jävla tvättbjörn. Kom hit, så ska jag ge dig en minnespeta. Därför kan man inte tillåta sig att dra mig om halsen och svänga mitt blod. Och så fortsatte de. Striden varade i flera dagar. Och Felix kämpade mot monster och dödsrobotar och demoner. Och han räddade 437 barn från Babus ondska. Men det hade vi inte råd att animera, så nu klipper vi till slutet. Alltså efter allt det. Excalibur! Nu jävlar ska det slaktas! Du är besegrad, Wabu! Fan, ta dig, Felix! Äntligen är det över, tänkte Felix. Wabu skulle aldrig störa honom igen. Och nu kunde han återvända hem. Alla djuren i skogen var glada för hans skull. Jag vet inte fan hur jag ska få det till att se liksom så här. Nu ska du fan få det. Ser det här argt och bestämt ut? Nej. Något som jag vill ha av mina kycklingdräkter är liksom kvalitet, va? Det är det jag letar efter.